John har övergett mig, så jag får sitta här ensam idag. Han är och tittar på någon form av London-lag i fotboll, jag vet inte, Arsenal eller vad det kan tänkas vara han håller på. Och det gör att jag får klara mig själv, men helt själv har jag inte varit den här veckan, för jag har fått till en liten intervju med en före detta student, Andreas, som numera jobbar som, vi kom väl fram till att han kallar sig en digital art director. Vi ska prata lite med honom om hans resa och lite hur han arbetar och vilka spännande projekt han har på gång. Jätteintressant intervju, hoppas jag, ni tycker. Så jag ska köra igång den alldeles strax. Vi ska bara kika lite på var vi befinner oss i kursen och ni har ju förhoppningsvis haft de första handledarmötena när nu då. Det blev ju lite struligt med Alex grupper eftersom han var bortrest där i måndags. Och att ni fick köra i fredag, så alla han kanske inte riktigt reagera på det. Men från och med nu på måndag så är ju allting som det ska. Så att Alex kommer att köra sina grupper tillsammans med då Rickards där på måndagen. Så att håll lite koll där. Se till att gå på de här gruppmötena. Det är viktigt att ta hjälp av Alex och Rickard där, så att ni kommer framåt i era projekt. Och ta det inte för lugnt nu i början. Det kan kännas som att det är långt fram till sommaren. Men tro mig, när ni väl kommer igång, om ni kommer igång för sent, så tiden går i ett jättefort, så jobba på. Ta diskussionerna i Slack om ni har några frågor. Jag och John kommer nog nästa vecka att knyta an lite nu mer till och titta på var vi är i projektet, var vi står och vilka artefakter vi börjar jobba med vad det gäller dokumentationen. Men jag hoppar i idag eftersom jag är själv här. Det är väl det, tror jag. Observera också, annandag påsk är ju en röd dag, så då kör vi handledningen på tisdagen efter. Men jag gör inte mer än att lämna över till mig och Andreas. Så varsågod. Titta, jag har hittat någon med mer skägg än mig. Härligt. Två skäggprydda herrar i bild idag. Jajamän. Andreas, välkommen. Tack så mycket. Det är ju lite spännande att få återbesök så här. Du är ju gammal student hos oss. Ja. Alumn, som det så fint heter. Ja. Började, kommer du ihåg? Det är 2011, tror jag det var. BP11 tror jag det var, någon gång. Precis, så det gick ut för ett antal år sedan då. Ja. Och har gjort en liten resa. Berätta, vad händer? Ja. Vi börjar den ändan, vad gör du nu då? Ja, nu jobbar jag på reklambyrå. Ja. Som ensam digitalt ansvarig egentligen. Och det innebär att när resten av reklambyrån håller på med tryck eller vad det nu kan vara, eller reklam i alla dess former egentligen, så visst, jag är inblandad i det också. Mm. Men gör också webb, video, foto, digitaliserade magasin och sånt där, vattendel, broschyrer. Och även lite unika uppdrag som en installation eller utställning åt Kalmar kommun, där det var ljus med projection mapping och skaka fram mjukvaran till den och få det att funka. Det är baronen, Som gick under i december i baronen då. Och där var det även det var en pekskärm som kommunen hade grävt fram någonstans i deras arkiv. Som jag fick liksom bygga en webbapp till då. Som styrde något, eller som för informations? Liksom. Ja, så här, det var typ en kartportal till alla kommunens jättemånga konstiga kartor har de. De har kartor över hur bra taken är för solceller, den har jag tittat på, absolut. Mitt tak är bra. Ja, men härligt, det ger ett läge liksom. Nej, men så att alla de här kartorna hade jag sånt där pek. Gränssnitt då. Det var egentligen inte jättespejsat så, egentligen bara en webbplats, men så satte jag Chrome i sån kioskläge, det var väldigt fiffigt. Ja. Jag märkte det, att vi körde just utställningen en halvtimme och folk hade redan såhär. Men man lär sig. Så, ja precis, men då om du jobbar på det så minns jag att du, innan du började hade du lite mer grafisk profil, va? Innan du började med programmeringen. Jag pluggade datorspelsutveckling med inriktning som grafiker.
Så mycket teckna, 3D-modellering och innan dess ett stort designintresse och även extraknäckt lite med det där. Så att egentligen, det brukar ju vara två världar liksom. Antingen så är man en duktig programmerare men man fattar inte färger och layout och tycker det är skitläskigt liksom. Eller så är det tvärtom, att man är usel programmerare men är inte med på liksom, eller är med snarare i bilden liksom. Mm. Och jag är väl en mix där, ja. Tror jag. Vad kallar du det? Kallar du det grafiker eller kallar du det utvecklare eller kallar du det grafisk? Eller vad? Eller du har ingen sån egen titel på dig själv? Nej, jag har inte vågat sätta någon. Jag har hört allt möjligt från flådiga titlar som digital art director till liksom. Mm. Jag ser bara digital kreatör eller creative liksom. Alltså bara... Det spelar alltså stor roll uppdraget är. Jag tycker det bara, så länge det är i en kanal som går, antingen via internet eller datorer inblandade på något sätt, då funkar det liksom. Ja, och jag försöker väl gå hela vägen. Och det var lite därför jag sökte till webbprogrammerare. Att jag hade skriptat lite innan, när ActionScript fanns, finns kvar. Jag finns kvar, men jag tror när till och med Adobe rekommenderar att man ska använda det. Så nej, men precis. Så väldigt lite liksom, vana av programmerare hade jag, men en gnutta. Liksom. Men däremot mycket vana i animation och bild. Och det gjorde att jag hade väldigt mycket tuffa idéer på vad jag skulle vilja göra på nätet. Stannade liksom. Så fort du kom till programmeringen där så tog det tvärstopp. Och det var så himla frustrerande att inte kunna liksom gå hela vägen ut. Så det var därför jag hoppade på webbprogrammering då. Så det var snarare att se programmeringen som ett verktyg liksom, för att ta några andra idéer fram liksom, till sin mål. Och jag känner att jag har lyckats. Mm. Ja, absolut. Jag känner liksom att fan, det gick bra. Planen funkade. Men hur upplevde du programmeringen då? Alltså när du började utbildningen. Nu såg den ju lite annorlunda ut än vad den gör idag. Ni började med C# direkt med Mats i första kursen och sådär. Men hur upplevde du den liksom, resan? Tufft i början såklart. Det kände jag. Men hur ska man säga? Peppet var så stort i början, kommer jag ihåg. Man var så jäkla nytänd på att köra igång. Liksom. Mm. Så att, även om det var tufft i början så kände väl jag att det var en ganska så bra liksom, drivkraft för att ta sig över den här stora första tröskeln. Liksom. För att, det kände väl både jag och klasskamraterna liksom, att det var en tröskel och, liksom, eller inlärningskurva att ta sig förbi. Och så fort man har tagit den första kurvan så var det lite smidigare. Liksom. Mm. Koncept som kan kännas jätteenkla för någon eller svåra för någon annan. Liksom. Alltså allt ifrån liksom, ja, men hur funkar liksom, objektorienterade koncept eller första månaderna. Liksom. Hur funkar en funktion och parametrar in i den. Liksom. Och så fort man hittar sitt sätt att sluta huvudet kring de grejerna, koncepten, då lossnar det. Och sen är det ju alltid detaljer som alltid kommer vara lite småkniviga liksom. Mm. Som när man är i kurserna i allt från webbforms till liksom små quirks i alla plattformar eller vad det nu kan vara liksom. Som får en och ger, man får lite huvudvärk av kanske. Men det var verkligen så. Proppen lossnade liksom. Mm. Du gick ju på campus ska vi säga. Mm. Jag har stannat kvar i Kalmar. Så är det kanske inte riktigt alla i din klass. Du har kontakter i hela landet nu kan jag tänka mig. Ja, Stockholm, Göteborg, Växjö och allt möjligt. Mm. Malmö finns säkert någon också. Mm. Så att alla har spritt ut sig i någon. Och det är bara egentligen en klasskamrat som jag liksom umgås med som är kvar i Kalmar. Mm. Elin, gick hon i din klass? Nej, det gjorde hon nog inte. Jag vet inte, jobbigt kan jag inte minst. Ja, precis. Nej, men som du sa i Göteborg, vi har ju en sån här intervju med Elin också som om den inte redan ligger ute så kommer den ut. Eller? Anton gick i min klass på mig. Ja, just det. Han stack väl lite kanske. Han jobbade på en sportgrej. Mm. Ja, nej, men så att det är kul och det är också jäkligt roligt att man har de här kontakterna ut över hela landet. Ja. Liksom, de människor man har suttit och pluggat med och suttit och liksom kodat med in på sena nätter, men man blir ju polare liksom. Man vet också vad som
vad folk är bra på, alltså vad som är styrkor. Mm. Jag och två klasskamrater besökte ju, inte halvhjärtat ska jag väl säga, att starta upp någon form av mindre webbyrå precis sista tiden av utbildningen då. Och vi fick ett par kunder, men grejen är att vi saknade väl ska man säga, business know-howet liksom. Så att vi var för snälla i fliser, prisuppskattning och det här liksom. Och sen när företag började rycka i oss och liksom vill ge oss jobb. Ja, då är det svårt att alla tackar jag och snack liksom. Till sina, och, men det var ändå nyttigt liksom. Och hade man kommit in och kört den resan nu så hade man nog varit mer beredd. Men det behövdes lite branschkött på benen, känner jag. Ja, men och det märker vi lite, de som startar företag, det är ofta, vi har ju många studenter som startar företag, men man kanske gör det efter man har några års yrkeserfarenhet först. Och sen så då börjar man liksom, blir man sugen. Man har alltid haft den här tanken om någon egen idé, någonting man vill göra. Vi kommer in på vad du gör också här vid sidan och sådär. Så, med några år så kommer det där, man blir lite mer säker i sitt yrke på något sätt. Och... Ja, precis. Man lär sig vilka fällor man kommer kliva i liksom, och vilka förväntningar en kunder och kunders kunder har liksom. Och det är viktiga grejer att faktiskt plocka in, tycker jag. Och det är värdefullt. Om man tittar då på ditt arbete, vi kan säga, det är väl ingen hemlighet var du jobbar, va? Nej, absolut inte. Du jobbar på, vi kan göra en liten sån här då, jobbar på Bildväxlarna här i Kalmar. Yes. För er som är bekanta med området, så ni hör hemma ute på Hansa City, mellan kan man säga Hansa City och arenan. Ja, och ganska så precis mitt emellan där. Mm. Ett stort vitt hus. Ser så lite femhörnigt ut. Nu är det en gamla Volvo var ju där innan. Ja. I de där trakterna i alla fall, Elektra sitter där ute också. Ja. Och lite sådär, ganska stora fall. Och du sa ju det här att du är ju enda utvecklaren. Det här, som jag, när jag tittar runt lite här så ser man att det är ganska mycket fokus på tryck just. Ja. Och print av olika slag. Men du står för den digitala delen. Ja. Och det är lite intressant, för nu den här kursen, eller en av kurserna som går just nu, som det här kanske blir någon form av gästföreläsning eller vlogg i då, det är ju den här individuella projektet, och jag tror att ni hade det på din tid också. Ja. Det var nog inte för mig och John, men det kan ha varit för Tobias eventuellt. Ja, just det. Jag höll på med någon iOS-app tror jag, eller något sånt där. Ja, just det. Ja. Ja. Och i den så pratar vi lite om det här att driva projekt, och de flesta vi intervjuar är ju med i team. Mm. Olika sätt, om man jobbar med Scrum och man kör sina backlogs och man håller på. Men hur gör du nu helt själv? Du gör ju det individuella projektet fast liksom i en yrkesroll på något sätt. Jobbar du enligt några projektmetoder, eller kör du liksom ditt race, eller hur gör du? Man kan säga så här att när jag kom dit liksom som ensam utvecklare och digital allt i allo, vad man ska säga, så känner väl jag att nu får jag passa mig så att jag inte hamnar i liksom en stor jäkla virvel av kaos i planeringsmässigt, för att nu är jag själv med det här liksom. Och det har väl man har stött på lite fällor liksom, i fråga om dels tidsuppskattning att liksom också vara lite hård kan jag vara dålig på när kunder kommer in kanske och säger att men, de ändrar och velar. Och så går det så pass långt att men nu har massa timmar gått här. Mm. Och de kanske inte förstår att det kostar pengar de timmarna. Mm. Eller vad det nu kan vara. Liksom. Och det blir ju... Bara för att du jobbar agilt så kan inte kunden liksom... Nej. Man måste någonstans liksom bestämma sig ändå. Och det är väl lite... Det har jag försökt nu ta med mig till Bildväxlarna. Och försöka sakta liksom... sätta frön till att jobba agilt genom hela byrån då. Mm. Bland annat när vi var på... Captain Design hade någon sån här designdag eller någonting då. Och då lyssnade vi på massa byråer som håller på med jättetunga projekt och kunder då. Och en röd tråd genom alla var att de var så stolta över att de jobbade agilt.
alla reklambyråer. Ja, okay. Och jag känns så här, jaha, okej. Okay. Är det så mycket nyheter? Nej. Men för den branschen var så det. Så är det nytt. Aha. Ja, och det märker man att liksom, det är andra branscher som är anamma det här liksom, sättet att kunna dela upp liksom, och divide and conquer liksom, och deleverera liksom, och hela tiden sikta mot att följa med liksom, i svängen. För det gäller ju även i reklam också. Mm. Liksom. Så att det var kul, och det är väl det vi ska röra oss åt så småningom också då, är tanken. Men det kan man väl tänka sig, den branschen, om man bara ser liksom, så tror jag att just den här reklambranschen är någonting som har ändrats ganska mycket. Alltså förr så hade man ganska få produkter, man körde en katalog, man hade någon flagga liksom, och så gjorde man ner de beställningsjobben, och det här funkade kanske ganska bra enligt någon vattenfallsmodell. Man lämnar in, bara får man en offert, och sen lämnar man in ett underlag och trycks det, och så är det färdigt liksom. Ja. Men nu kan jag tänka mig att en reklambyrå idag handlar väl ganska mycket om att man tar helhetsgrepp kring liksom, försöker greppa tag i hela varumärket. Ja, liksom. Precis, och då jobba med varumärket, och då måste man ju jobba agilt. Det går ju inte liksom att bestämma allt på ett brev. Nej, dels är det ju kundens liksom, bransch, och har i åtanke hur den förändras, vilken hastighet den gör i. Och kanske kundens liksom, målgrupp, hur ser den ut? Och då börjar det helt plötsligt bli att man jobbar väldigt planerat. Alltså man börjar först kanske med någon slags undersökningsfas och hitta hur deras kunder funkar, liksom. Alltså, vad är det för typ av röst varumärket ska ha, vilken röst har den nu, och försöker bygga någonting som kanske gäller 5-6 år, alltså längre framåt liksom. Och då blir det ju snabba vändningar under hela projektets gång, och framförallt ju längre projekten pågår. Det kan ju finnas kampanjer eller varumärkesbyggande som hållit på i liksom, över ett år eller längre, och har man samma plan som man hade när man började då, kommer det pannkaka liksom. Så att helt klart, och det är kul att se den här arbetsmetoden liksom sprida ut sig, tycker jag. Även hos kanske icke-mjukvaruutvecklingsfokuserade liksom, branscher. Ja, spännande. Om vi funderar tillbaka på din studietid, om du nu har du liksom haft några år på dig att reflektera här, liksom om, är det någonting du ångrar att du inte gjorde under studietiden, eller något du känner att fasen, jag skulle gjort det här annorlunda, eller jag borde liksom... Det var svår. Man spenderar en hel del tid med att koda liksom, även på fritiden liksom, blev det ju. Man är ju så inne i det, framförallt allt man gör är att komma hit, skriva kod. Liksom, så här, det är ju liksom del av ens liv hela tiden. Och då blev det även att man satt och jobbade på egna projekt hemma och sånt där. Men det är väl någonting som jag har känt att mer av det. Att liksom de egna grejerna blir som profilbyggande för sig själv. Ja, liksom. Dels det, och dels för att liksom, det är klart att laborationerna är utformade för att man ska fatta vissa koncept. Liksom. Mm. Men sen när man väl ha sitt eget incitament till att fatta det. Liksom. Att, amen, jag vill verkligen göra den här jätteflummiga webbappen som blandar ljud med det där, och, eller vad det nu kan vara. Då måste du fatta hur du använder ett bibliotek, eller vad det nu kan vara. Och då sitter man där själv och kanske just tar sig förbi de här grejerna. Liksom, och det ger mycket. Ja, just det. Bara problemlösandet, att lösa de här små problemen som vi kanske har haft ganska tillrättalagda i många fall. Liksom. Ja, och dels blir det ganska så nära på hur det blir på riktigt sen. För att det var väl kanske rädslan så fort man kom härifrån liksom, och skulle börja jobba i någon form med utveckling eller skriva kod, och att oh, men shit, vad gör jag om jag inte kan? Om jag inte bra nog? Tänk om jag inte fattar? Liksom. Men det man får bara angripa problemen. Liksom. Man slutar inte hänga på Stack Overflow bara för att man slutar plugga. Liksom. Men hur upplevde du den övergången då, från att liksom, den 6-5 juni när vi körde examensceremoni till att liksom, oj, nu har jag gått ut, nu ska jag börja jobba? Jag var lite rädd för det faktiskt, som sagt. Men sen märker man att responsen är så pass god, tycker jag. Nu har jag jobbat framförallt med liksom, jag har varit mycket min egen chef. även när jag har skrivit kod kanske då, att jag liksom har
inte så många kollegor som behöver granska koden. Och det är ju tacksamt för mig. Men också att folk är, de uppskattar lösningarna. Liksom. Ja. Alltså, men också att tid är... Det går på tid, det gör det nu. Och det innebär att man kunde kanske suttit förut och granskat en lösning. Liksom, eller sett under huvudet på en sajt och bara, men shit, det här är ju så kloppigt byggt. Och hur kunde de ens göra så här? Liksom? Och sen, nu förstår jag varför. Ja, för att man kommer i de situationerna hela tiden. Där du bara måste ta fram gaffatejpen och bara liksom, få det att funka nu. Ja. Så får man ta det sen, vilket man sen inte gör. Ja. Så det får någon annan ta oftast. Vad gjorde du efter? För, på bildväxlarna här började du för något år sedan, va? Ja, precis. Jag halkade in på SEO gjorde jag. Så att dels jobbade jag med sökmotoroptimering och senare tiden där borta så höll jag på med spåning och AB-testimplementation. Ja, ja. Så att AB-test, det är två varianter av en sajt. Som man slussar besökarna till på att liksom kunna mäta vilken, om en förändring på en e-shop är värd att göra. Liksom, eller om den är effektiv, om det blir mer köp i kassan eller vad det kan vara. Mm. Och åtminstone de verktyg vi använde så fick man skriva det i JavaScript. Men det blev lite omständigt, men man fick ju liksom sitta och skriva om utseendet på sajten och domen. Med bara JavaScript. Så att man hade grundsidan och sen så som A-sidan på något sätt. Och sen genererar man en B-sida. Med bara ett stort fläskigt JavaScript. Liksom jag tar upp element och flyttar runt och sådär. Och sen dels sånt och dels implementera liksom detaljerad spåning då kanske. Mm. Liksom på att följa hur användaren tar sig igenom sajten och den biten då. Mm. Och det var... Det stora värdet utav att ha hållit på med det tycker jag är framförallt att man fick jobba med en sån enorm bredd av kommersiella sajter. Mm. Från små e-handlare till små företag som bara vill ha en kontaktyta till jättestora webbshoppar som omsätter multum. Liksom. Och man fick full access till alla. Mm. Liksom. Och gå in och titta och gräva och försöka hitta lösningar. Mm. Att även SEO, det kan ju också innebära att fixa prestandan i en sajt. Liksom. Hitta vad det är det som... hänger ju ofta ihop. Ja. Mm. Och det var på något sätt betryggande att se att det var så stor variation i kvalitet. Liksom. Alltså, jag känner väl också, man får det här lite imposter syndrome-känslan liksom av att men jag är inte bra nog, alla andra är så jävla grymma på att skriva kod. Men och så sen när man tittar så... Ja, så inser man att shit, vi alla är samma båt. Liksom. Det är paniklösningar även på den bästa byrå liksom och det går inte att komma ifrån. Nej. Och sen lär man sig med tid, så är det liksom. Det är som många säger, att det går snabbare efter plugget. Bara för att man är så illa tvungen. Och har ingen annan till att se till den. Eller kollegor liksom. Mm. Spännande. Och du har ju lite egna... Du kör lite på sidan själv också. Jag har lite en kul grej där. Ska du berätta lite om det här generativet? Ja, det är klart flummigt projekt där. Det har ju lite att göra med att min koppling till programmering har väl alltid varit liksom, att få... Jag har som allra roligast när jag skriver kod, när jag får feedback i ljud, bild eller liksom, alltså, någon effekt. Alltså, skulle man sätta någon label på det så är det väl front-end som är häftigt. Liksom. Men faktum är att jag kommer till det sen. Det är absolut inte front-end-kod jag sitter med där när jag gör om det. Det går väl egentligen ut på att jag gillar att blanda medier. Jag kommer ihåg när jag under plugget gjorde något projekt där jag mixade SoundCloud med Instagram och Reddit och grejer gjorde jag. Just det, ni hade något projekt. Det var någon liten JavaScript-app där, som ni satt ihop. Ni skulle göra en mashup på FM med vad är er uppgift. Och just det, SoundCloud och ni hade lite olika party-appar och grejer. Ja, jag blev så trött på att folk håller på och queua låtar på Spotify. Ja, för det var det som... Ja, det var min drivkraft bakom den appen. Så den gick ut på att man satte en hashtag för festen och sen så fick alla fota och ha sig med hashtaggen och så kommer det upp på tvn liksom. Ja, bildspel hämtade från Instagram. Mm. Och sen då att den laddar in liksom låtar och QA-låtar från SoundCloud då. Mm. Jag tror att Spotify hade väl ingen webbapp. Nej, jag tror inte de hade det då. Nu går det ju att göra den typen av delar med Spotify. Men, nej, så att... Så,
Och då dök jag även av händelse rätt in i något ljud-AP i JavaScript bland annat, som jag höll på med en hel del på egen tid. Liksom. Och nu på sistone har jag varit och gått ett steg lägre nivå och börjat titta på synthesizer ljud med kod också. Liksom. Och det är så himla spännande när man får den här feedbacken liksom, direkt. Då. Det är min trigger. Liksom, eller så. Så att det ser jag alltid, liksom, ända sedan Flash 2, back in the day, har alltid varit liksom, jag vill se någonting hända liksom. Och så snubblade jag över en plattform som heter Processing Audio. Och det är egentligen ett slags, det är Java, det stödjer Java, men ändå inte. Det har också liksom, det har strippats från väldigt mycket grejer man måste egentligen göra annars för att starta ett projekt. Det går väldigt snabbt i processen och kicka igång. Man behöver egentligen bara starta en setup-funktion och sen är man igång. Liksom. Man kan börja skriva kod direkt. Liksom. Och jag dök så helhjärtat in i det. Så jag började liksom generera tavlor till slut. Då. Och då var tanken att egentligen bara få ett visuellt uttryck. Liksom, bara sitta och skapa. Liksom. Det var så skönt att liksom ha det flödet ut. Och sen så började intresset växa på de här bilderna då. Och så jag började sälja tavlor då. Och göra, svårt att ta i munnen, men konst då, eller vad man ska kalla det liksom. Och där tanken är att det ska vara liksom generativ konst då, liksom att köper man ett print, ja det är samma motiv men inte exakt samma. Det kommer liksom vara så du har slumpelement inblandat, så det är inte rena algoritmer som alltid genererar samma resultat. Nej. Utan du har någon form av slump. Precis, och det är lite blandat där. Så man kan säga så här att det finns någon tavla som slidar förbi här, den röda där, som precis var där. inte de. De är lite mer slumpiga. Men där, det är en pixelsorterare är det egentligen. Så att vad den gör är att den öppnar upp hela den här pixelmatrisen liksom i en bild liksom. Och sen loopar jag igenom den och börjar plocka ut pixlar som jag sorterar ut liksom, och sen sorterar om och placerar i en annan array och sen matar ut liksom då från minnet. Och det blir läckra resultat liksom. Abstrakt och det som är så kul är just att i och med att man använder datorn som någon slags pensel då, så detaljrikedomen kan bli så surrealistiskt sinnessjuk. Liksom. Så den kan bli, vissa av de här tavlorna liksom, de har en sån detaljrikedom så att gå in och titta på dem. Man kan fastna i bara en sån här liten bit av den för att det är så mycket som sker. Som händer liksom. I den lilla delen av det stora. Ja, precis. Så att, antingen är det tavlor som är byggda på att jag har någon slags partikelsystem jag har byggt där som spanar objekt liksom, som kanske har en livstid och olika beteenden beroende på vilken typ de är och sen får de bara leva och dö liksom. Och så får man se vad det slutar. Ja, och så det är mycket experimenterande är det. Kan man se om man går in processen har vi här? Jag avskyr att prata om det i text eller överhuvudtaget. Man är lite blyg kanske, men jag försöker liksom förklara kanske så här koncept även för människor som inte är så high på programmering. För att det är oftast där skon klämmer, för att de ska tycka att de här faktiskt är lite roliga att ha på väggen. Så hänger kanske att man just känner till en kanske lite mer unik process då. Så då går jag in bland annat på liksom, ja, men rekursiv algoritm, hur fungerar den liksom? Objekt, vad är det för någonting? I någon slags enkel variant liksom då. Så här kan man ju se en korv av något slag som jobbar. Och det blev ju också, dels så kände jag att sitta med det här på kvällarna liksom och dyka in i det här liksom. Och det har skapat en helt ny hunger liksom för att lära mig ännu mer i detta liksom. Och jag sitter och köpt in en Arduino-processor nu. som du ska använda i det här. Ja, för jag tänkte liksom använda kanske sensorer på till en SIS. Så du kan använda templet så du kan få liksom, givet en algoritm en solig dag så händer någonting beroende på hur liksom mycket solen lyser. Och, det är ju
Jättespännande. Hur mycket har du hittat? Liksom, jag gissar att du har googlat ändå om det här görs på någon liksom, större nivå. Ja, grejen är att jag har hittat, det är en liten movement. Ja, det finns en, liksom, en liten rörelse. Så. Ja, och det är kul. Jag, framförallt på Instagram, liksom, dels så följer folk mig och sen så har jag märkt att liksom, och jag följer andra för att få lite inspiration i det här. Liksom. Och det är... Vissa kör liksom med laser, att de har någon sån här laser-etchar och grejer liksom, och kodstyrt eller stora ljusprojektioner. Vissa är lite så pass stora så de kör tunga utställningar liksom. Ja, ja. Och olika stilar, man märker liksom, alltså det är väldigt härligt i och med att det är så mycket matte bakom just grafik och programmering, så man kommer inte undan det liksom. Man, ska man göra en kurva så då blir det matte till slut. Liksom. Mm. Och så att man har fått köra ett djupdyk i det också. Ja, precis. Och det har varit så här, jag har alltid varit den som avskytt matte. Men helt plötsligt nu så älskar jag. Ja, för du ser helt plötsligt liksom, din grej i matematiken. Så. Det är väl rätt så vanligt det där. Och ofta är det ju, har man viss talang för programmering så går det ju ofta hand i hand med matte. Ja. Alltså, man behöver tycka matte är kul, men man har det ändå i sig på något sätt. Ja, absolut. Och det blir liksom ännu ett verktyg liksom, som man vill bemästra på något sätt. Liksom. Och framförallt då i kontexten av det man vill hitta på. Liksom. Som att acceleration och vektorer liksom, och sinus, cosinus och allt det där. Liksom. Det kommer nu, så det är kul. Mm. 3D är inne och dabblar lite i också, men det... Jag har inte riktigt hittat någonting jag kan göra snyggt i. Nej, det blir lite svårare kanske alltså, att hantera. Men där kan man kanske då koppla upp med 3D-skrivare och sådana saker på sikt. Att man ska kunna generera den typen. Yes, det finns i planerna. Jag har hittat ett företag som kan printa en gång i en meter. Och det är ju lite roligt. Oh, det är stort. Ja. Men vi får se. Vi får se vad det kostar också. Vad har vi här då? Om du berättar lite. Du pratade lite om den här genetics här också. Ja, det är liksom, egentligen så är det lite olika koncept man kan säga jag har varit inne och bråkat i. Dels då, och det ser så pretentiöst ut. Men det är väl lika bra att bara stå för. Men det går väl ut på att snöat in i man kan säga simulation av naturen liksom. Mm. Det är kanske det som är en stor frågeställning eller kul grej för mig i det här, att naturen är liksom fylld av kaos och det är det går inte att styra på något sätt om man ska säga. Och sen har vi datorn och programmering och det är väldigt hårda regler och det är stenhårt och det är jättekallt liksom. Men de möts ändå och det finns ändå väldigt mycket likheter däremellan liksom, som man pratar om liksom, ja, med gyllene snittet och man börjar inflomma i det. Liksom, och du kommer hitta spiraler, ja, men då kommer du också hitta sinus cosinus ekvationer liksom, i naturen eller vad nu är liksom, och så vidare och så vidare. Och så att det är en stor drivkraft egentligen på liksom, för mig och när jag gör de här grejerna då. Mm. Och där, just i det här fallet så var jag inne på att trixa med någon slags genetisk lösningsalgoritm, om man ska säga, som går ut på att man föder en generation liksom, av objekt då, och sen så får du sätta, om vi tittar på det här objektet så har det ett gäng egenskaper, precis som vilket annat objekt man skriver, men man kanske kan se de egenskaperna då som ett DNA liksom, alltså, ja, i liksom, om vi tänker oss en genetisk algoritm som ska skriva ut en sträng på ett visst sätt. Den ska författa en mening, liksom, den ska hamna där till slut. Ja, i det fallet så är genetiken varje bokstav i strängen. Liksom. Mm. Ju mer bokstäver den har rätt av den här strängen, desto starkare gener har den då. Mm. Eller desto mer åtråvärda gener. Mm. Då öppnar ju det här upp liksom att man kan ju sätta, vad är en bra gen? Mm. Det bestämmer ju jag, är ju gud. Och sen så i grund och botten ska vi ut på att den skapar en hel generation med objekt, kanske 500-600 stycken eller mer. Och sen så går den igenom varandra ändå och liksom rankar hur stark deras genetik är. Och sen har du ju det problemet att du kan inte bara använda någon slags elitistisk process där du bara tar de bästa och starkaste. För att om man tar då strängexemplet igen,
Ja, den kanske har 8 av 10 bokstäver rätt. Så det är en extremt stark genpool i det här objektet då. Men ingen av de starka objekten hade de två sista bokstäverna. Utan det satt liksom miffo-objektet på liksom. Ja, bara den, måste få vara med ja. I den för att kunna precis. Lösa det i slutet. Så man skapar liksom en mating pool med objekt från alla liksom, ja. Kvaliteter. Då liksom. Bara det att urvalet sker så att ju högre kvalitet på generna hos objektet, desto mer potentiella föräldrar får den. Då, liksom. Så att det blir större antal som hamnar i nästa pool. Liksom. Mm. Och sen parar man då. Tvärsnittar generna på något sätt, eller hur man nu vill. Liksom. I slutändan kommer ju resultatet bli detsamma någonstans. Kanske slänger på en mutation för att vara ännu säkrare ja, liksom, på att någonstans så kommer täcker det upp alla. Liksom. Och sen återupprepa liksom, tills dess att något exit condition har mått stå. Mm. Annars så kraschar man ju burken. Men, spännande. Ja, och det är ruskigt kul att dyka i det. Och egentligen så slutar det med att det här är ju koncept som används i liksom icke-visuella grejer också. Liksom, i fråga om att hitta saker och ting, men, eller algoritmer som ska göra någon specifik uppgift. Självlärande algoritmer, så ja. Jag kan tänka mig att det börjar komma in och nafsa på här också. Så. Ja, och det är till slut, tanken är att jag ska dyka in i någon gång i alla fall neural net-träsket. Yep. Liksom. Ja. Men det, man får liksom börja någonstans och gräva. Liksom, för det är ändå ganska tung väg känner jag just nu. Vi har en bra ingång här nu till hösten. Kan jag rekommendera att vi kör en web intelligence-kurs. Och den kommer bland annat att börja kika på det här med, till viss del kommer man att beröra neurala nät och man kommer att titta på djupinlärning, men ur ett perspektiv som passar de som går den här utbildningen då, så man introducerar också lite den matematik som behövs kommer att introduceras under tiden, så den är helt öppen den kursen också, så det är bara kika ja, cool. in på den till hösten. Det kommer jag göra. Ja, precis. Det är roligt. Ja. Vad står du i simuleringsteorier och sådana här saker? För det känns som att du behöver man nästan börja. Ja, ja, det är ganska spännande. Sådär. Du hamnar utanför ämnet. Men det, ja, nej, men precis. Liksom. Och, så att det är klart man är där och traskar. Liksom, dels i de här små, det här Conway's Game of Life. Ja, det är den grunden här. Ja. Nu har vi inte haft den uppgiften i utbildningen. Vi hade tankar på att vi skulle faktiskt ha den i första kursen. Då. Ja, ni får googla den om ni vill se. Ja, jag kan försöka lägga en referens här under också. Ja, den finns i massa olika format på olika sätt. Och den är ju förbaskat fascinerande, tycker jag. Och något annat, just att det blir så... Det ser verkligen ut som att titta i ett mikroskop när man kör den här Conway-simulationen. Liksom. Ja, så att och det är väl där jag dras åt. Liksom. Ja, men det är spännande. Alltså, det är flera spännande koncept som möter varandra. Och du får in den grafiska biten i det också som går intresset. Så att det är verkligen en jackpot i... Ja, jag har hur kul som helst. Jag har svårt att lägga ner tangentbordet, vill jag säga. Ja. Tills liksom, ja, ens hälsa och sömnens stora nackdel. Liksom. Men det är så på det var. Ja. Du, jag såg här och vi pratade om det lite innan. Du har ju gamla kollegor som jobbar lite överallt. Och du sa det att helt plötsligt så träffar du på, när du nu jobbar med Nordsol här, och träffar du på en gammal klasskamrat. Som... Ja, precis. En klasskamrat som jobbar i Stockholm nu. Han började väl med i Stockholm sin resa där med JavaScript. Tror jag för mig optimera mycket i fråga om sajthastighet och prestanda och sånt där. Och sen så har han vuxit från det till att bli... en viktig spelare. Jag kommer inte ihåg vilken webbråd det var, men jag tror han är ansvarig i princip för utveckling där. Mm. Och han är just en entreprenöriell, så han kör eget bolag och sådana grejer och är någon form av delägare i Nordsol då, och utvecklar deras nya sajt. Jag tror de ska släppa en ny variant av sajten snart, de ska bedriva e-handel då. Mm. Och ja, så då till slut så liksom man stöter på varandra. Ja, det är lite så. Det är lite roligt. Värst. Alltså. Ja, och det kan ju vara att man går på ett event liksom någonstans i Stockholm och sånt där, eller någon konferens, och helt plötsligt så känner man igen folk liksom. Konferens är ju så klassiskt, för det är speciellt utvecklingskonferenser. Ja, ja, men jag träffar många studenter när jag var på Nordic GS för några år sedan. Och sådär, sen har vi gjort lite på mitt jobb nu, så har vi gjort lite tryckgrejer åt Infomaker och så här, profilering och sånt. Mm. Så då vill de ha till Alla hjärtans dag. Så jag gjorde en t-shirt åt dem.
Den såg jag. Var det ett kul sätt? Jag har sett den. Kompilerat till så här love, JavaScript. Så här, det kompakt JavaScript. Ja. Det blev ju en sån grej där borta. Så de körde ju till slut hack-utmaning bland kontoren. Man skulle göra det skriptet mindre. Och nu hoppas jag inte spoilat på den här. Men jag har gett dem ännu en grej nu. Så här, för de ska få påskägg. Ja. Ska de få. Och så undrar hon, Andreas, du har en sån rolig idé på den. Kan inte du komma på något kul? Ja, men påskägg, det här är ju givet. Ja. Liksom. Påskägg, det här kan vi göra. Liksom. Så, så jag gjorde ett litet påskägg. Som får godispåskägg. Men i dem får de en liten lapp med en lång häxsträng i. Mm. Det är inte jättekul att skriva av. Liksom. Men så de får den då. Ja. Och konverterar de den till vanlig textsträng då, liksom hexadecimalerna, så kommer ut en ASCII-påskhare. med en tiny url som går till då Rickroll med... Ja, såklart. Måste du dit. Det ska bli kul. Jag hoppas jag... Det är någon som gör någon bara läser in den via webbkameran, hoppas jag. Det är en gammal kaskan att Johan jobbar där. Ja, just det. Jag vet, och jag har ju pratat med hans... kollegor eller någon som beställer de här grejerna. Mm. Och han är ju den som är först på att skriva ner alla de här koden och kompilera och sånt. Så jag ser fram emot att han ska köra det här. Så får vi se. Ja, men får vi hoppas att inte Johan kikar på det här nu då. Nej, det är risken. Jag hoppas inte det. Absolut, det märker du. Annars har vi rickrollat tre informationskontor. Det är ganska roligt ändå. Ja, jättespännande Andreas. Det har varit jättekul att ha dig här. Mm. Och bara få höra liksom var ni tar vägen och liksom att det här kontaktnätet som man faktiskt får oavsett om man läser sitter här inne i salarna på campus eller om man sitter på distans så märker man att det är många som lär känna varandra och kan dra nytta av de här kontakterna framöver. Och det låter ju klyschigt, men man har vänskap man har knutit som man kommer att hålla i hur länge som helst. Mm. Liksom. Så är det. Mm. Toppen. Det är kul. Tack så mycket. Tack. Kul att komma. Ja, bara roligt. Det är jättekul. Och hej på er.